Även om jag tror på allt det där med den heliga anden och syndernas förlåtelse och allt det där. Eller gör du det? Nej, kanske inte just det där. Vakna. Titta hit. Ser du den här kniven? Snälla Gud, hur fan kunde du låta detta hända? Varför hjälpte den inte? Det är inte lätt att vara man i den här kulturen. Vad är det du läser? De fallna änglarna. De föll från paradiset till jorden och beblandade sig med människorna. Det handlar om att konfrontera och acceptera de mörka och oönskade sidorna av oss själva. Det låter ju spännande. Mm. Det är spännande.